Ja, då kör vi igång Kumla stadslopp igen här och 5 kilometer. Vädret är fortfarande mulet, grådisigt och lite småkyligt, men ungefär 4 grader. Vindstilla i alla fall och ingen regn. Det var flera från tisdagsklubben som har tagit ledningen och det var Simon Karlsson i täten. Kan nog räkna med att han kommer nog kanske vara först också. Ja, då kommer löparna här igen efter att de har sprungit runt några villakvarter här. Fortfarande Simon Karlsson och sen Oskar Hansson, andra plats. Bra, ska vi tida nu, härligt! Så har vi Ingegärd där också. Och så har ni Evertsson också. Måste vara med från början nu, Olle. Kom igen. Ja, lite skillnad på vädret mot förra året. Då var det solsken och varmt och skönt. Nu är det lite småkyligt. Jag ställer mig nu på en annan position där de har sprungit lite över 2 kilometer. Ja, då kommer löparna här. Och det är Simon Karlsson som leder ganska klart nu.
cirka 50 meter för Oskar Hansson. Ja, många tisdagsklubben som är med i täten här. Där hade vi första dam, men alltså, jag vet inte vad hon heter tyvärr. Ungefär 100 deltagare totalt här nu som springer. Men tyvärr är det inte så många damsidan, det är ungefär bara 15 stycken. Och här går det undan, för nu kommer Simon Karlsson igen. Ja, bra Simon! Kanske till och med kommer att slå banrekord där Simon, vi får se. Andra löpare och tredje löparen som kommer här också. Oskar Hansson är tvåa fortfarande. Som är ungefär 100 meter efter nu. Här till höger har vi första dam också. Jag tror förresten att det är Siri Englund.
10 km. Jag drar mig lite sakta till målet här nu. Ska vi spana och se, och det är Simon Karlsson, jajamensan, vi ser honom beklädd med sin bakframvända keps, funkar han på bra här, och tiden går över 16 där, den är 16.06, 7.08, det kommer bli 16.10, 16.11, 16.12 stannar segratiden på för Simon Karlsson i stadsloppet. Stort grattis Simon, bra genomfört lopp. Och de har väl på en spänning i de andra platsen. Det var David Lundström, Tisenskull nummer 3 plats, Oskar Hansson som låg tätt. Och då kommer ingen Oskar Hansson. Då har han tappat mot Simon. Och kanske blir det då väldigt tajt av andra platsen. Vi spanar och ser, och vi försöker hålla 16.13 som vi korrigerade till. Och nummer 155. 16.13 hade Simon Karlsson. Filip Sander är tvåa, en rejäl upphämtning, har gjort ett grymt andra varv. Och nummer 84, David Lundström blir trea, och Björn Eriksson blir fyra. Och sen Oskar Hansson kommer tvåa, han blir femma i den titelsklubben i den här. Men en rejäl upphämtning för andra platsen på Filip Sander, nummer 155. Och då har han gått från sjätte, sjunde plats till tvåa. Och också den som har närmast tisdagsklubben, det var ju Kevin Henriksson. Och då får Kevin Henriksson att komma in här på en sjunde plats idag. Kevin Henriksson tillåkade på en framtida tidigare som kanske gör löft hemma för säsongen. Hade du plan på att hitta sista där? Ja. Ja, jag tror det. Henrikssons sista löpare i mål. Det var han till och med på en sjätte plats i stationen som vi tar. Henriksson är sjätte man i mål. Han är den 17 och 31. Så klockan är nummer 103. Nummer 103. Hugo Kodin och då klarar han gott och väl. Hugo Kodin väl på en mål. Bra jobbat. 18 och 23 på sista löpare i mål. Hugo Kodin. Och en bra fart in sista här på 113 med Klas Wittersson. Springande för Åtro Fyrbrott. Och så kommer Victor Hansson. Victor Hansson tittar skummen igen. Och han får jaga 19 när det går mot 19.03 idag. Vi fortsätter tittar skummen. Den som klubbar i start med Joel Rideskog kommer in här på 19.10. Ja, jobba.
Ja, och så är det Storvalsklappare på väg in mot mål. Henrik Ögren. Men Victor, Sida Englund, Eskilstuna, 19-28, segare i dragkasten. Bra jobbat, grattis, stark löp. Siri Englund, bästa dam. Segrare i stadsloppet 2024. Bra jobbat och grattis till segern. Då spanar vi fram efter andra dam. Vi har många löpare på gång. Mål, dam från Kumla. Ja, vi tittar igen. Micke Hansson, sista löpare och starta under 20 minuter. Bra jobbat. Segrar i dagklassen. Och i herrklassen så hade vi Simon Karlsson som till oss på segrar. Vi tittar på 111 på väg mot mål. 111 är Jonas Svensson. Hon är då i K. Och på varmningen har vi Inge Lund som... Ellen Olsson, Järnkutta, alltså andra dagen i mål. Hon hade då en tid av 20 minuter. Och jag har fått tredje dagen i mål. Då lyckade varmningen av Ellen som var trea vid varmningen. Och det är mycket riktigt till att panelen här som kommer med som tredje dagen. Vi har 21 minuter och 18 sekunder. Bra jobbat.
så jävla trött. Ja, det gick ju skitbra. Ja, första två gick bra. Sen... Ja. Bra jobbat. Då kommer under 25 minuter kommer vi på i mål 52. Det går för sig. Kvarnen, bra jobbat. Då har vi tagit nästa kumlan från Hällefors. 24 och 50 har vi där för Hälleforslöparna. Bra jobbat. Det är från Tidrott, nummer 128. Andreas Öhrman, välkommen till mål. Bra jobbat. Nummer 46 med riktigt bra skott på Johanna Eriksson. Förskåkat efter att Sara Nico. Bra jobbat. Sara med fotbollsplatsen 50 minuter och gjort det på 25 minuter och 15 sekunder. Det har vi bra. Bra fart för delen. Det blir 25 minuter och 43 sekunder. Bra jobbat. Då har vi Kajsa Lindström på mål. Bra jobbat. Emil Fransén tar vi mål. Bra jobbat. Bra jobbat. Vapenläsningen. Annika Sjölund tar sig på mål. Bra jobbat, Annika! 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 Bra Ja, gick jättebra. Ja, gick jättebra. 10 av starten. Ja. Så till 10 av starten. Ja, det gör jag. Då har vi... Nej, det är... Fortsätta kämpa Amelia Petter. Bra jobbat idag, Ove. Och följt efter av nummer 90, Johanna Norén. Bra jobbat, Johanna. Och så från Kumla, här hemma har vi Kumla, nummer 58. Och det är 58, så är han ombord. Bra jobbat. Välkommen till målet. Vi är löpare på gång in. Jag ser bland annat Bengt Olsson här, Kumla i 17. Och där så har vi också Robert Lundblom. Välkommen, bra jobbat, bra skott. Och där också bra skott för Ulla Wallgren som
Bra jobbat. Ja, då har vi Ingegärd på ingång här och även Arne Evertsson ser jag där borta. Bra, då ska vi ta de sista. Och så har vi Arne Evertsson, här kommer han också. Han skyndar lite långsamt numera. Han var väldigt duktig på sina ungdomsdagar. Han var en väldigt bra löpare. Han hade ju hållit på väldigt ofta. Så han är i alla fall lite över 80 år. Så det är duktigt att ta sig runt i alla fall. Så nu väntas det prisutdelningar alldeles strax. Ja, då har vi Siri Englund som vann damklassen. Det är det jag önskar till dig. Ja, det blev väl det
Gagstad 10. Och det var 20 minuter och 54 sekunder. Nej.
andra plats efter ett mycket starkt andra varv hittar vi Filip Kander, tidsutgången är på 17 minuter 50 sekunder. Då var det slut för denna gång från Kumla stadslopp. Tackar för att ni har tittat. Vi ses vid en annan tävling här framöver. Det blir ju många under det här året. Ha det så bra allihopa. Thank you.